Namaste yogis och vänner. Välkomna till den här yogavideon där jag tänkte vi ska lägga på lite stående yogaställningar, några av de vanligaste. Och kom ihåg att tänka att du är som ett träd, och ett träd har ju rötterna djupt under jorden. Så det gäller verkligen att förankra fötterna ordentligt i yogamattan. Och sen tänka att du växer uppåt, för vi vill ju hitta längd och rymd i kroppen. Inte bli hårda och ännu mer det vi redan är, utan vi vill ju just öppna upp. Vi börjar som vi brukar, sitta ordentligt. Och du som behöver har såklart satt dig på någon filt eller en kudde förankrat under knäna. Vi byter såklart vilket ben vi har främst. Ja, det känns konstigt, men vi ska ju jämna ut kroppen. Lyfter axlarna, drar dem lätt bakåt. Hitta din ujjayi. Placera handflata mot handflata framför hjärtat. Igen, dra bak axlarna lite grann. Lyfter hjärtat. Utan att svanka i ryggraden. Pressa händerna mot varandra. Lyfter huvudet. Känner efter hur du mår i kroppen. Känner efter om det är någonting du behöver fokusera lite extra på. Så sätter vi ner händerna. För hakan mot bröstkorgen. Lyfter axlarna. Drar skulderbladen ihop och ner. Igen, andas in. Andas ut. En gång till, andas in. Andas ut. Sista varvet. Andas in. Och andas ut. Vi kommer över på alla fyra. Tappa inte andningen. Knäna höftbrett isär, handlederna ungefär nedanför axlarna. Pressar ben, fötter, händer i golvet. Suger ihop allting mot mitten. Så andas vi in, sträcker ut framsidan av kroppen. Andas ut. Känner att du är närvarande och tänker på hur du gör rörelsen i ryggen. Andas in. Andas ut, skjut rygg. En gång till, andas in. Andas ut. Sista gången, andas in. Pressa fötterna i golvet. Andas ut, skjut rygg. Sug in magen i ländryggen. Flytta fram händerna. Sätter i tårna. Kommer upp i en hund. Tänk på att det kanske är första hunden du gör idag. Så att behöver vi verkligen böja på knäna. Pressa händerna i golvet, sug in magen. Promenera med fötterna till händerna. Böjer på knäna, håller om armbågarna, slappna av i nacken. Lyfter tårna, spreta med dem, håll spretet i mattan. Släpper ner händerna, vi rullar försiktigt upp till stående, huvudet sist. Låter en axel gå bak, sen nästa. Ha inte bråttom, utan känn efter hur det känns. Om det är stelt någonstans, om det är skönt att få in lite ny rörelse. Ta andra hållet. Så stannar vi där, flätar ihop fingrarna bakom ryggen, böjer på benen, andas in. Lyfter händerna så långt ifrån ryggen du kan, suger in magen, böjda ben. Andas ut, fäller framåt. Andas in, vi kommer upp, fortsätter ha böjda ben. Andas ut, fäller framåt, sug in magen. Andas in, pressa hälarna i mattan. En gång till, andas ut, fäller framåt. Du som vill, sträcker på benen. Suger in magen. Jobba armarna över huvudet, ner mot golvet. Tänk att du går till din maxgräns plus 3%. Inte mer, bara 3%. Andas ut, släpper ner händerna. Sätter händerna någonstans på benen, sträcker ut ryggen. Andas ut, böjer på benen, händerna i golvet. Kliver bak till en planka. Knäna i. Kommer fram med bröstkorgen framför händerna, bak med axlarna. Pressa händerna i golvet. Armbågarna rakt bak, chaturanga. Liten kobra, andas in. För ihop armbågarna här. Andas ut. Upp i hunden.
Var snäll och respektera din kropp. Du vinner ingenting på att stå och hänga med rund rygg och all tyngd på dina handleder. Tvärtom. Försök sträcka på ryggen, jobba rumpan uppåt, suger in magen, pressa händerna i mattan, pressa armar och händer mot varandra. Böj på benen, kommer fram med fötterna till händerna. Placera händerna där du behöver för att kunna sträcka ut din rygg. Andas ut, fäll mot benen. Andas in, hitta ryggen, armarna kommer upp. Andas ut. Andas in, armarna kommer upp, sträck dig upp, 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 pressa fötterna ner. Andas ut, fäller framåt, böj på knäna om du behöver det. Andas in, sträck ut ryggen, pressa fötterna i golvet. Andas ut, händerna i golvet, kliver bak. Hitta plankan, knäna i, vi ska göra chaturanga, bröstkorgen fram och kommer ner. Pressa händerna i golvet, armbågarna rakt bak. Pressa fötterna i golvet, liten kobra, ihop med armbågarna, starka lår. Andas ut, upp i hunden. Så kliver vi fram med fötterna till händerna. Sträcker ut ryggen. Känn att du får tag på skulderbladen. Andas ut, böjer, fäller. Hitta ryggen igen så du kan lyfta dig upp. Andas ut. Andas in, armarna kommer upp. Ta tag i höger handled. Sug in magen och vi fäller åt vänster håll. Sträcker här. Glöm inte leendet, slappna av i ansiktet. Andas in, kommer upp, byter. Nu får du pressa vänster fot i golvet, in med magen. Andas in, kommer upp, andas ut. Fötterna höftbrett isär. Andas in. Och så fäller vi framåt, böj på benen om du behöver det. Ta tag i dina stortår med dina 3 första fingrar. Pekfinger, långfinger och tumme. Andas in, sträcker ut ryggen, sug in magen, för ihop skulderbladen och vi fäller ner här. Böj på knäna om du behöver det. Det är ingen tävling. Gör du det här varje dag så kommer baksidan av låren att sträckas ut till slut. Men det krävs att man gör lite varje dag. Andas, slappna av i nacken, sug ihop benen. Andas in, vi sträcker ut ryggen här. Andas ut, släpper fötterna, fortfarande rak rygg. Sug in magen, andas in när vi lyfter upp oss. Andas ut. Vi ställer oss bredbent. Då ska vi göra Virabhadrasana 2, krigare 2. Så du vinklar ut vänster häl. Höften åt vänster håll. Och så försöker du vrida hela höger ben här. Kolla så hälarna ungefär på samma linje. De 5 tårna pekar mot kortsidan av yogamattan. Suger in magen. Böjer på benet här. Knät ovanför ankeln. Armarna kommer ut. Notera om du står och hänger lite här. Lyft upp höften. Längd. Krigare 2. Virabhadrasana 2. Nu ska vi andas in. Sträcka på benen. Dra fötterna mot varandra. Och det känns i benen. Andas ut. Böjer. Fötterna jobbar. Andas in. Sträcker. Andas ut, böjer. Andas in, sträcker. Andas ut, böjer. Andas in, sträcker. Nu böjer vi, stanna här, hitta längd. Dra upp skulderbladen en aning, in med revbenen. Glöm inte leendet. Andas in, sträcker på benen. Händerna kommer in, fötterna parallella. Flyttar ut vänster häl. Gunga höften mot vänster ben, vrider hela höger ben. Alla 5 tår. Vänster ben för er. Förlåt. Jag försöker vara i er spegelbild. Det blir lite knasigt ibland. Böjer på det här benet. Lyfter upp höften. Suger in magen. Armarna kommer ut här. Hittar längd. In med revbenen. Sug in magen. Tänk svansen neråt. Fötterna vill mötas. Trilla inte på insidan av bakre foten. Försök få lilltån ner i mattan. Andas in. Sträcker på benen. Andas ut. Böjer. Andas in, sträcker. Andas ut, böjer. Andas in, sträcker. Andas ut, böjer.
Andas in, sträcker. Andas ut, böjer. Sista gången vi sträcker här. Och så böjer vi. Stanna här, hitta längd. Ihop med skulderbladen, in med revbenen. Lyft upp dig. Sträcker på benen, händerna i midjan. Fötterna parallella. Tänk att du sätter fast en badboll mellan benen som du inte får tappa. Så mycket benstyrka här. Slappna av i tårna, sug in magen. Och vi andas ut och fäller framåt. Slappna av i nacken. Hur går det med ujjayi-andningen? Händerna kvar i midjan. Sug ihop benen. Allt vad du kan. Stärka lårmuskler. Nu ska vi snart komma upp. Det gör vi på ett inandetag. Genom att sen pressa fötterna i golvet och suga ihop benen ännu mer. Så andas in, kommer upp. Andas ut. Andas in, armarna kommer ut här. Andas ut, fläta upp fingrarna. Andas in, sträcker upp dig. Andas ut, fäller framåt. Glöm inte andas. Sug ihop benen. Kom ihåg, ta armarna och händerna till sin maxposition. Och så långt över du kan. Kan du inte sätta ihop händerna så kan du hålla om armbågarna. Kanske ha ett bälte mellan händerna och hålla här. Eller håll det du kan. Fingerspetsarna kanske. Andas in, kommer upp. Andas ut. Vi kommer längst fram på mattan, fötterna ihop. Kliver bak med vänster ben. Böjer på främre benet, händerna i golvet. Når du inte har block eller matlådor eller någonting du kan hålla här. Så ska vi sträcka på höger ben. Och böjer. Andas in, sträcker, sug ihop benen här. Andas ut, böjer. En gång till, sträcker. Böjer. Sträcker. Böjer. Sista gången sträcker. Och sista gången vi böjer här. Sätter vänster hand i mattan. Förankra vänster axel och skulderblad här. Och låt höger arm komma upp. Nu gäller det att du spänner vänster ben och lyfter den upp mot taket. Suger ihop insidans lår. Pressa främre foten i mattan. Glöm inte andas. Höger hand i golvet. Kliver fram med vänster fot. Och vi kliver bak med höger. Har dina block här eller matlådor. Och så sträcker vi på vänster ben. Böjer. Sträcker. Böjer. Sträcker. Böjer. Sträcker. Böjer. Sista gången vi sträcker. Sista gången vi böjer. Höger hand i mattan. Höger axel och skulderblad ner. Spänner höger lår. Lyfter den upp mot taket. Suger ihop benen. Pressar främre foten i mattan. Vänster arm kommer upp. Känn leendet. Spänn höger ben. Låt den inte trilla här. Spänn, spänn, spänn. Vänster hand i golvet. Kliver fram. Kommer upp till stående. Så kliver vi bak med vänster ben. Böjer på höger här. Så ska vi träna lite balans. Sug in magen. Händerna vid midjan. Förankra höger fot ordentligt i golvet. Blicken på en punkt framför dig. Så andas vi in. Lyfter upp vänster ben här. Andas ut. Kliv bak. En gång till. Kom upp. Kliv bak. Upp igen. Och vi kliver bak. Upp igen. Kliv bak. Denna gången stannar vi. Håller benet så högt upp vi kan. Trillar nu inte på utsidan utan pressa det stående benet in mot mitten. Pressa stående foten i mattan. Suger in magen. Och vi sätter foten långt bak. Armarna kommer upp. Sträcker oss upp. För ihop insidans lår. Pressa bakre hälen bak. In med revbenen. Andas in. Kommer fram. Andas ut. Kliver bak med höger ben nu. Böjer. Sug in magen. Förankra vänster fot. Blicken snett framför dig. Andas in. Lyft upp. Andas ut. Kliv bak. En gång till. Kliver bak.
Kommer upp. Upp igen. Det är mycket mage, mycket att tänka på vad blicken är, men framförallt att jobba med vänster ben här. Häng inte ut det här nu. Pressa låret in, sug i magen, lyft låret. Och kliver bak. Armarna kommer upp, sträck dig upp, in med revbenen, pressa bakre hälen bakåt, sug ihop låren, hitta längd. Och vi kommer fram. Så sätter vi oss ner på yogamattan. Lägger oss ner på rygg. Höger fot ovanför vänster knä, in med vänster lår. Flexa höger fot. Lugn andning. Vänster fot i golvet. Sen höger. Och byter sida. Höger fot i golvet, sen vänster. Sträcker ut benen. Höger arm åt sidan, höger knä in. Och vi vrider här. Andas in, kommer in till mitten. Andas ut. Vänster knä in, vänster arm ut och vi byter sida. Eller vrider åt andra håll. Andas in, kommer in till mitten. Sträcker ut benen. Fötter och ben glider isär. Handflatorna pekar upp mot taket. Sluter ögonen. Och vilar. Hitta tillbaka till ditt vanliga oregelbundna andetag. Börja sakta röra på fingrar och tår, fötter och händer. Du som vill får armarna om för huvudet och sträcker på dig. Så rullar vi över på ena sidan, knäna in till bröstkorgen. Stannar upp. Tänker på 3 saker vi är tacksamma över i livet. Så kommer vi sakta upp till sittande. Tack så mycket för att du har yogat tillsammans med mig. Kom ihåg att det tar tid att bygga upp styrka och flexibilitet. Så ge dig själv den gåvan att ge dig själv tid och tålamod. Glöm inte att prenumerera så att du inte missar någon av mina kommande videos. Så ses vi snart igen. Hej då!